Och Birkir 0-0 mot Elfsborg, vad tycker du om det? Nej, det var... Vi skulle ha haft seger, tycker jag. Det var solid bakover och vi fick någon jättebra chans till att få 3 poäng. Och hur hade ni förberett er för matchen? Vad var det ni ville döda hos Elfsborg anfallsmässigt? Nej, jag visste att de var kanske lite slitna efter Europacupen och skulle försöka hålla uppe tempo och gå rast upp i anfall och försöka göra dem slitna, ända mer slitna. Ändringar i backlinjen igen. Du fick spela till höger i mitt försvar, du brukar spela till vänster och så Rickard in. Men det såg ut som ni hittade varandra hela alla fyra. Ja, det, som jag säger, det var jättesolid bakover. Det var ingen, de fick någon skott och en bra chans, tror jag, om jag kommer ihåg riktigt. Men eller så funkade det jättebra. Och du var inte långt ifrån att bli en riktig matchhjälte, en riktig räd. Berätta om situationen. Ja, jag bryter föran och före bollen vidare och så ser jag bara att det öppnar sig upp där i försvaret. Och bestämmer jag bara för att gå rätt igenom. Men så blir jag dittet lite och hållt igen och mister balansen och får ingen bra avslutning. Domaren springer fram och pekar väldigt intensivt. Det visar sig vara insparkslinjen. Vad säger du om det? Ja, jag trodde han blåste straffet faktiskt. För jag tycker det var straffet. Men som sagt, jag fick ju den avslutningen. Så han, det var säkert det han tänkte. Jag fick bara, eller, en avslutning i varje fall och därför inte blåste straffet. Det var ju några situationer där det blev livat gentemot domarens beslut. Hur känner du inför för de situationerna så här en stund efter? Nej, jag skulle ju inte... Han tar ju sina beslutningar och så som han säger det. Så det är ingen... Jag har inte sett någon av situationen själv på tv så jag vet ingenting om det. Så jag kan inte prata om det. Jämfört med Sundsvallsmatchen, vad säger du, ett steg framåt? Ja, det var som jag säger mycket bättre defensivt. Och så kunde vi ha skårt 2-3 mål i tillägg. Och jag bara jobbar vidare med det vi gjorde idag och så kommer det att gå bra. Falkenberg borta härnäst. Har du några tankar inför den matchen nu? Nej, det är som alla andra kamper så är det en viktig kamp. Vi går för att ta 3 poäng, som alltid.